Hej och välkomna till Skjutskolan säsong 2, där vi kommer att ge dig tips och verktyg för att bli en duktig och driven jaktskytt. I det här avsnittet ska vi prata om uppflugsskytte. Hej och välkommen! I serien Skjutskolan får du följa med när vi på Allt om jakt och vapen gör våra skjutskolereportage till tidningen. Skjutskolan presenteras i samarbete med Aimsport, Blaser, Chevalier, Lapua och skytteprecision, Sordin, Swarovski samt jaktkunskap. Jag heter Tony Hansson och vid min sida har jag Ulf Edén. Jag är tävlingsskytt, jägare och instruktör. Jag jobbar tillsammans med jaktkunskap, deras skyttelyftet. Nu ska vi prata uppflugsskytte. Typ rough shooting, fasanjakt, ripjakt. Ja. Här har vi då en blaser, en F16. En klassisk jaktbock vill jag påstå. Den har allt man behöver ha. Den har ejektorer, choker. Väldigt, väldigt viktigt med en hagelbössa egentligen då, det är att den är anpassad efter dig. Men en hagelbössa då egentligen, jag tänker snabba skott till exempel. Så du siktar ju inte. Nej. Utan du tittar på målet och trycker av. Du använder ju inte, du siktar inte som ett kulvapen. Nej. Och det innebär ju att bössan måste ju stämma. Den måste passa dig precis. Och sen såklart, skjuter du med stålhagel så kommer ditt effektiva skjutavstånd bli kortare. Mm. För du har sämre anslagsenergi i stålhagel. Så att säga att du skjuter på 25 meter med bly. Så då vill jag säga att du ska gå ner på 20 meter max med stål. Mm. Det är min personliga uppfattning. Ja. Ulf, om vi kollar på säkerheten då, och rough shooting i det här fallet. Mm. Hur tänker man där? Man ska alltid tänka ett steg högre i säkerheten så att säga. Mm, ja. Men om man då tänker, om vi tar rough shootingen som vi kommer att göra på film här alldeles snart. Mm. Då är ju tanken, då går det ju med ett laddat vapen. Mm. För då kommer det gå väldigt fort. Ja, man kanske kliver upp. Du kanske kliver upp en rapphöna liksom, eller vad det nu är för någonting. Mm. Och nu är den här oladdad. Så när du har rough shootingen, när du går, då går det ju vapnet säkrat, fingret alltid utanför varbygeln. Och piperna högt upp i luften. Mm. Och det är så du approachar när du går. Mm. Och då går du ju alltid en, du har ju pipan lite centrerad i det tilltänkta målområdet. Mm. Där du tänker att det är här jag kanske kommer att stöta upp en fågel eller en hare eller vad det nu är för någonting. Mm. Och när du går här, då är du ju ändå, du är ändå hyfsat redo. Mm. Och det är lika, det är också en tanke där då. Att när väl fågeln eller målet visar sig. Mm. Att du väldigt fort intar en bra position. Mm. Så att du kan gå upp och skjuta ett säkert skott. Ingen stress liksom skjuta mitt i klivet eller något sånt. Det är inte att rekommendera. Nej, för även om det är liksom ett instinktivt skytte kan man väl säga. Så måste man ändå vara noga med, som du har poängterat. Att stå rätt med fötterna innan man släpper iväg ett skott. Precis. Det är jätteviktigt. Mm. Annars har du ingen balans i kroppen. Nej. Och du kommer att riskera att skjuta ett dåligt skott. Och vi vill inte riskera. Nej. Då får hellre fågeln flyga. Mm. Än att chansa. Mm. För ibland så kan man ju gå flera på bredd. Mm. I rough shooting. Och är det så att du råkar stanna till eller någonting. Av någon anledning. Mm. Så att din kamrat kommer lite framför dig. Mm. Ja, då rekommenderar jag garanterat att du bryter ditt vapen och går i kapp. Mm. Så att du kommer upp i linje igen. För annars så kommer ju de att vara lite snett framför. Så går du med ett laddat vapen och snubblar på en kvist eller en tuva eller någonting. Då är de jävligt farligt till. Ja, bra tips. Så det ska man nog tänka på. Mm. Men sen när vi kommer till ripjakt till exempel med stående fågelhund. Ja, då har du ju ditt vapen brutet. Mm. Du går ju med det brutet. Du kan ju gå med det på axeln. Du väntar ju på att
stå för fågeln. Mm. Och då går du ju fram till hunden. Och det är där du laddar ditt vapen. Mm. Och sen skickar på hund. Mm. Så det är en helt annan, ja, en annan sak. Mm. Och sen är det ju, när du är på skjutbanan och ska träna. Rough shooting eller ripjakt, då tänker vi lite, det är trappskytte. Mm. Och det är samma där, säkerheten är ju främst. Mm. Så att när du kommer till skjutbanan, då har du ett vapen, det här är oladdad nu. Ligger det vapenfodralet så här. Du öppnar vapenfodralet, stoppar in handen, ska ta ut din bössa. Då när du är på väg ut, då bryter du topplevern redan här, medan pipan är kvar i fodralet. Och sen lyfter du ut vapnet, då är det brutet hela vägen ut. Och du ska ju alltid tänka på att vapnet ska ju alltid vara brutet. Mm. Det är bara precis när du står på din station och ska skjuta. När du har piperna i säker skjutriktning, du får stoppa i och ladda vapnet och fälla ihop det. Ja, det är först då man kan slå ihop alltså. Ja, det är först då. Som vanligt. Ja. Hörselskyddena. Mm. För du förstör ju hörseln väldigt fort när du skjuter. Ja. Så ett par bra hörselskydd är att rekommendera. Gärna med medhörning, så att alldeles när du är på skjutbanan, när det är många som pratar och du kanske har en instruktör som ska hjälpa dig. Mm. Då är det väldigt bra med medhörningen, då hör du vad han säger. Ja, men exakt. Annars står man bara och säger va? Det är 20 minuter, det är inte så kul. Och då vill man inte plocka av sig heller för att höra vad han säger. Då kommer grannen att skjuta. Mm. Medhörning är bra. Ja. Och sen lika när du skjuter lerduvor. Mm. Skyddsglasögon. En billig försäkring. Det är en billig försäkring. Ja, då ska vi prova på jägartrapp. Grundtanken, det är som vanligt din positionen på fötterna. Mm. Och jag tänker, jag brukar ställa mig på den här delen av plattan för att komma lite närmare mitten. Okej, ja. Mitten av centrum av banan helt enkelt. Mm. Det är en tanke som jag har. Och sen har jag mittenpinnen rakt ut. Vänster gräns är den randiga där och högra gränsen är där. Så jag vet att lerduvan kommer att komma någonstans emellan de här. Mm. Och min tanke när jag skjuter trapp är att jag tar ut, jag ställer mig som jag tycker och pekar. Här är lagom. Mm. Det här är en bra position. Då har jag den mot mitten. Så. Är det här du har liksom hältå och den, liksom, den är, har ju vinkeln emot mitten ungefär? Ja, exakt. Linje hältå mot centrum utav skjutområdet. Så lägger jag alltid mynningen. Och nu har vi tak där framme. Mm. Då lägger jag pipan lite framför till vänster. Jajamän, ja. För att duvan kommer ju komma ut där någonstans. Mm. Så att det inte skymmer. Nej. Duvan. Ja. Det var det. Mm. Den som är snabbast här, det är den som går till vänster. Okej, ja. Den är ju kortast tid på, upplever jag. Mm. För att jag vill börja där borta. Du vill liksom känna liksom den linjen på något vis. Ja, då har jag linjen. Mm. För det är där jag behöver ha en linje så. Mm. När de kommer där, då behöver jag ju bara gå rakt ut. Okej, jajamän. Ja. Ja. Mm. Och här är det väldigt viktigt när du står att du ska se duvan innan du lyfter. Okej, ja. Med blicken, inte på ljudet. Nej. Ja. Där, fang. Man behöver inte stressa. Nej. Det är nog kanske det felet man gör många gånger. Ja. Ska jag prova. Ja. Nu har vi någonting att jobba med. Vad bra. Ja. Om man nu tänker att det här är lerduvan. Och lerduvan kommer och flyger. Mm. Så här. Då ska ju du komma bakifrån och gå förbi och trycka av. Mm. Så i på den här banan här stiger lerduvan medan vi. Ja, precis. Vi skjuter. Mm. Så att det innebär ju att du måste gå förbi och fram och tänka på att lerduvan ska flyga hit. Precis. Mm. Så att du inte skjuter under den. Nej, det kanske var det jag gjorde nu. Det kan mycket väl ha varit så. Ja. Det var en träff. Ja.
Ja. Bra. Ja. Galant det där. Om man tänker rough shootingen, då går man ju lite långsamt framåt. Pipan i luften, vapnet laddat, säkrat. Mm. Och knallar lite framåt. Och helt plötsligt så sticker en rapphöna eller en fågel som är skjutbar upp då. Amen. Och tanken med den här övningen, det är ju att hitta din position. Mm. Det viktiga är ju inte att få iväg skottet. Nej. Det viktiga är ju att få en bra position först. Mm. Så att du har en bra skjutställning. Amen. Innan du skjuter. Mm. För att du vill ju inte skjuta bom. Nej. Eller skadeskjuta. Nej. Jag ska inte tumma på den liksom och ställa mig rätt innan jag slänger iväg skottet. Nej, precis. Utan ett kontrollerat skott är ju det, är det vi är ute efter. Mm. Ja, men ska vi försöka? Ja, vi provar. Ladda med två patroner. Då knallar jag. Knalla lite sakta framåt du så. Bra där, fast det vart bom. Tänk även på det nu. Om nu lerduvan då, fågeln, går lite till vänster. Mm. Och du går fortfarande i den riktningen. Och den flyger ditåt. Att vrid. Mm. Allra helst framfoten. Mm. Vrid den åt det hållet. Mm. Fågeln är på väg. Såg du något uppenbart fel jag gjorde eller? Du får inte med den här svingen som du hade när vi sköt på trappduvorna. Nej. Utan du går, du blir lite stelare. Okay, okay. Du måste vara fortfarande den här rörliga delen. Mm. Ja, jag ville ta den tillgång, men jag såg att det var träff först alltså. Ja, man kan skjuta på en liten bit som ramlar ner. Ja, jag försökte. Det var bra. Där gjorde du som jag sa. Ja. Om en skytt liksom inte får det riktigt att funka på skjutbanan då, på när man skjuter trapp till exempel. Mm. Vad är det första du liksom skulle gå in och kolla på då med den skytten? Vi utgår i det här läget att han har ett vapen som är anpassat och fungerar. Mm. Och det jag tänker på då, det är benställningen. Eftersom att jag då är högerskytt så har jag vänster tå och höger här. Om jag drar en linje därifrån, det vill jag ha till centrum där, den tilltänkta målområdet. Mm. Så att jag kan röra mig bra åt bägge håll. Och kollar så att skytten har den ställningen på ett ungefär. Och sen hur han gör när han ropar ut lerduvan. Tjuvar han där, ja, då har vi ett problem direkt. Att han lyfter på ljudet av kastaren innan lerduvan har visat sig. Utan man väntar på att lerduvan kommer ut. När man ser vart lerduvan ska, i det här fallet nu så ponerar vi att den går lite snett till vänster. När lerduvan kommer ut, då ska ju kroppen och pipan börja röra sig i samma fas så att säga. Och man går upp och trycker av. Blicken först, vapnet följer blicken. Ja. När du skjuter lerduvan så du skjuter ju med blicken. Det är ju, man siktar ju inte egentligen. Nej. Det är en känsla. Mm. Ja. Och det är därför man måste träna mycket på skjutbanan. Mm. Tack så mycket för att ni har tittat på den här filmen. Ni vet väl om att det här avsnittet finns även som ett tidningsreportage. Som prenumerant kan du se en lång version av den här filmen. Med en massa tips som inte finns med i den korta versionen. Som prenumerant har du även en jägarförsäkring. Perfekt om olyckan skulle vara framme. Kom även ihåg att följa oss på sociala medier, Facebook och Instagram. Prenumerera även på vår YouTube-kanal. Klicka i den här klocksymbolen så får ni en avisering när någonting nytt dyker upp. Ha det så bra så länge, så ses vi. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Men det är väldigt viktigt att man kontrollskjuter en hagelbuss också och ser att svärmen tar där du vill att den ska ta. Och som du säger, så att man inte gör så här och sen. Precis. En annan sak som också kan vara lite bra att ha med sig, det är ju vilka choker du använder. Bakfoten i det här fallet är inte riktigt lika viktig. Nej. Ja, och det är det handlar lite grann om, att bygga ihop de här grejerna. Mm.